Tjena Saga! Hallå, är det? Är det bara löst folk här idag eller? Ja, precis. Det blir väl inte bättre nu, säg. Tyst på det. Ja, är det bra med ändå eller? Ja, skitbra. Än så länge i alla fall. Hörde du, snacka med bygga om släpet. Ja, just det. Vad skulle han ha fört? Jag vet inte, alltså du kan väl köpa ett sexpack åt den eller något, så han är inte så svår på det sättet då. Ja, jag borde nog köpa ett sexpack till mig själv här. Ja, precis. Jag kan säga det, det spelar ingen roll om du har gladpack eller sexpack, för du kommer inte få se vaknad med musen där hemma ändå. Ja, sen så inte gör den här då. Ja, fy fan, jag blir tokig, vet. Det är större chans att du får se ett lodjur nere på torget. Ja, just det. Jag sätter upp gottfäller hemma snart alltså. Va fan, lite vitsvin och räker ut. Det skulle vara det i så fall. Det behövs ju inte mer ut. Eller hur? Slänger med en after eight med ut. Får ta ni plöt. Bra Saga, ge mig fjärde nu. Härligt. Öppet fan Saga. 999. 1000. Bra Saga, starkt. Men fan, har du tufft på jobbet så är det bättre att du kommer hit en kvart än att du inte kör alls. Ja, visst. Ja, men lite så. Ja. Sen får du ju det här tugget i omklädningsrummet innan och efter. Det är det som är kul, det sociala, när man liksom slänger sig efter om en säger. Terapi så. Ja, och terapi alltså. Ja. Det är det som är, så får du lite proteinshake i bastun och kommer hem med nya krafter. Ja, visst. Väskekontroll. Ja, precis. Snackar vi inte något ägg då och då, så det skulle vara roligt för alla på gården om det gick bra det här. Ja, är det som du säger också så kan det vara farligt. Ja, barn, har du barn och grejer, så jag skulle inte utsätta familjen för den faran om jag säger så.